jättebra idag. Det är jag, tack för vet ni. Idag så ska jag få testa konstig, tysk, vegansk mat och godis. Kolla, jag har fått världens största kartong skicka till mig här. Direkt från Berlin som är fullproppad med mat och godis. För att den här videon är nämligen en slags collab som jag gör tillsammans med ett svenskt par som för tillfället bor nere i Berlin. De heter Jenny och David och har en kanal som heter Jenny Master tillsammans. Och om inte ni har tittat på deras kanal tidigare så måste jag be er att kika in där nu, för att de gör så snygga videos. Alltså allting är så fint, det är så artsy, det är stilistiskt och de är minimalister och veganer, vilket jag blir jättefascinerad och inspirerad av. Så de har veganska matlagningsvideos, de har sin egen version av mukbang och de har en serie där de pratar om liksom en minimalistisk livsstil som jag tycker är så intressant. Alltså, som sagt, jag blir jätteinspirerad och det är sjukt hög kvalitet på deras videos. Ni måste gå in och kika, jag har varit prenumerant hur länge som helst, älskar deras videos. Och de sitter och filmar exakt samma videos med samma mat just nu. Så jag tänkte att vi ska kika hur det går för Jenny och David. Oh. That's disgusting. Ooh. It's on my hands. Oh. Oh, that's awful. That you can make by... Oh my god, jag är nervös. Det första jag hittar är sauerkrautssaft. Det är helt grumligt. Oh. Fy fan, Jenny och David. Jag ber om ursäkt, jag har aldrig spottat ut någonting i hela mitt liv, tror jag. Och satan vad vidrigt det var, fy fan. Ursäkta att jag svär, det där var... Alltså, hands down, det äckligaste jag har haft i min mun i hela mitt liv. Och jag har haft mycket konstiga grejer i min mun. Nästa grej som jag hittar i kartongen heter leberwurst. Och det ser ut som någonting som man ska ha på mackan. Tänk ifall Jenny och David håller på att skoja med mig, det här är hundmat egentligen. Men gud, jag vet inte vad det är för någonting, men det är jättegott. Men gud vad gott. Det här var verkligen gott, hörni. Jag tar det lite mer. Titta på nästa grej då. Det ser ut som någon slags chokladpostgodis. Den här kommer nog vara god. Det är en klubba med en liten chokladhare på, men oj, huvudet har gått av. Tio av tio. Vad är det här? Streich eller Streich? Det var gott. Men varken så här supergott eller lite gott, utan typ gott. En femma. Kolla här. Den luktar jättegott. Det är bara ser ut som mörk choklad. Åh, fy fan, vad äckligt. Den här ser god ut. Ser ni, det står citronen krämchoklad. Oj. Men gud. Titta på det här, den såg verkligen ut som på bilden. Alltså jättemycket fyllning i chokladen. Åh, oh, det luktar typ citron från mat. Åh, oh, den här kommer nog vara god. Okej, det här är right up my alley. Det här var så gott. Jag har aldrig ätit choklad med citronfyllning, men det här var så gott. Ursäkta, what is this? Äppelrotkål. Åh gud. Åh, så här ser det ut. Det stod på baksidan att man kan äta det med korv och potatis till exempel. Okej, det här var faktiskt inte farligt. Det här var ju gott. Wow, det här ser också ut som någonting jag kommer gilla. Det ser ut som någon slags alltså choklad i en slags bröd, som en vårrulle med choklad i. Åh, oh, det här luktar gott, kolla. Det är liksom en slags hård deg med choklad där i. Nej men, det smakar exakt som Nutella här i. Åh, jävlar vad god den här var. Nej. Vad är det här för någonting?
Det här är så konstigt. Det är en liten fladdermus. Titta. Alltså det ser ju för jävla äckligt ut. Men det luktar faktiskt jättegott. Det luktar som salami bara, som inte jag äter på alltså, många, många år. Usch. Jag vet inte varför, men jag vill inte äta det. Oj, vad har vi här för någonting? Gud vad spännande. Ser ni, det ser ut som någon läskgrejer. Brausepulver. Den inhalt des portion beutels in ein glas mit 0,2 liter frischen trinkwasserschutten. Okej. Så att jag antar att man ska blanda pulvret med 2 deciliter dricksvatten. Det blir som en brustablett typ. Ah, hörni, det här brausepulver, det betyder ju säkert bruspulver, alltså som brustablett, fast bruspulver. Prost! Nu kör vi, lite brausepulver. Åh, det här smakar precis som C-vitamin med hallonsmak, alltså exakt. Och jag gillar inte C-vitamin med hallonsmak, alltså jag gillar inte att dricka så här C-vitamin överhuvudtaget. Den sista grejen, vad är det här? Det står mandel. Paradise pudding. Ser ni, det som någon slags pudding här nere med någon slags sås på. Vi går till köket och hämtar en dator med Google Translate nu. Åh oh, gud vad gott det luktar. Det luktar precis som vaniljsocker. Mm. Nu har den här satt in i kylen i en timme. Och kolla. Åh nej! Jag vet inte vad jag ska säga. Alltså det var varken det godaste jag ätit eller särskilt äckligt. Alltså det var typ mitt emellan. Det är ingenting jag skulle gå och köpa, men det var inte dåligt heller. Men hörni, hoppas att ni gillar den här videon. Gå in nu och titta på Jenny och Davids kanal som är länkad direkt här under videon. Tack så mycket för att ni ville göra en collab med mig. Yay! Puss och kram, så ses vi övermorgon igen. Hejdå!